är det för skillnad på skådis och skådespelare? Ja, men det är just det att man issar inte läkis. En läkare är en läkare. Nej, och en skådespelare sätter ju en ära i att skådespela. Ja, inte liksom bara visa upp en själv. Det är inte så intressant. Kan du känna så här liksom att skådis är med någonting i förbifarten? Ja, det är lite, men man kan sätta det där epitetet på de som går in ifrån att vara världens starkaste man, kanske. Eller vara någon fotomodell som går in och leker loss en stund framför filmkameran. De kan man kalla för skådisar, men jag är skådespel. Ja, ja, bra. Ja, men det är en definitionsfråga. Och vi är programmissar här då. Ja, programmissar, precis.